Barn behöver och vill röra sig. Barn behöver motorisk träning för att utvecklas till kropp och knopp. Det här vet många idag. Och vi inom Gymnastikförbundet har under många år inte bara påtalat det här utan även hänvisat till forskning och också visat på möjligheter genom våra 1100 föreningar hur vi på olika sätt vill bedriva och erbjuda en gymnastikträning för barn. Den här filmen är det tredje i sitt slag. Nu har vi varit i Danmark hos vårt grannland och låtit oss inspireras av deras nya motorikhallar. Vi vill fortsätta att inspirera andra och oss själva och tänker nu att det finns många där ute i Sverige, ibland er kommuner, som har mycket att visa upp hur ni tänker vad gäller motorisk träning och låta barn få möjligheten att röra sig på olika sätt. Därför vill vi i år ge en utmärkelse till årets gymnastikkommun och det här gör vi i samband med Almedalveckan i sommar. Hoppas att du och din kommun vill delta. Jag ser fram emot att träffa er i Almedalen. Du snakkede lidt om baggrunden til den. De tanker, I havde med netop hallen, den blev bygget. Kan du forklare sådan tankerne med konstruktionen? Altså, hallen inde ved siden af, som er gymnastikhallen, blev fyldt af børn, som legede sig ind. Og vi var så nogen, der syntes, at det ikke var bygget i børnehøjde. Så vi begyndte sådan at tænke, hvordan kan vi bygge en hal, som passer til børnene, og som også inviterer til aktivitet, som ikke nødvendigvis gør, at man skal tage fat i børnene og sige, nu skal I gøre sådan, men som bare kalder på, at man går ind og leger. Og det gik vi så i gang med at udvikle, og har spurgt en masse folk, om de kunne hjælpe os med at inspirere os, og så med den viden, vi også selv har haft og har omkring børns motoriske udvikling. Så. Hvordan er erfaringerne indtil videre, kan man sige? Nu har jeg haft hallen i 2,5 år. Sådan, hvordan synes du, at det går? Hvordan oplever foreningerne? Hvordan oplever børnene hallen? Altså, det går alt forventet. Vi kan slet ikke have alle de børn, der gerne vil være her. Hallen er bygget op, så man ikke kan det hele, når man er 3 år, men så man vokser med. Man vokser med udfordringerne, ikke? Så man kan sige, måske er der nogle 4-årige, der godt kan det hele, men der vil også være nogle 7-årige, som ikke kan det hele. Så man kan sige, at den møder de motoriske udfordringer, som børn har godt af at få. Vi har håndboldgymnastik, og vi har fodboldgymnastik, fordi håndboldspillerne har fundet ud af, at vi kan noget. Og fodboldspillerne har fundet ud af, at vi kan noget, som også for deres idræt kan være med til at gøre boldspillerne endnu dygtigere og gøre dem meget mere hele i deres krop. Så det ikke kun er ben eller arme, men så det er sådan hele kroppen. Skal vi bygge sådan en hal i Sverige? Ja, det altså med de tal og med det økonomi og sådan noget, vi har på det nu, så hvis man har mod på at have sådan nogle haller, der fungerer på den her måde, både som foreningshal, men også som en hal, man tilbyder aktivitet for skoler og institutioner, så ja. Hvis du skulle give et tips til kommunerne i Sverige i forhold til sådan et byggeri eller sådan en udfordring, som hallen her har været, kunne du give dem nogle gode ord med på vejen? Ja. Altså alle kommuner burde jo have et bevægelsessted, hvor skolebørn, hvor daginstitutionsbørn kan komme hen og bevæge sig og blive vendet til at bruge sin krop. Altså vi pakker børn ind i vat i dag, og vi laver faldunderlag og sikkerhed for dem alle steder. Men børn har simpelthen brug for at komme ud og blive udfordret. Vi snakker meget om, at børn de mangler motoriske udfordringer. Det kan de få her. Og vi kan bare se med alle de skoler og alt det, der kommer her, at børnene de vokser.
hele tiden og bliver dygtigere og dygtigere motorisk. Ikke nødvendigvis til gymnastik, men til motorik eller med motorikken. Vi står här i DGI-huset i Aarhus som är en multisportsanläggning som är gjort mitt i Aarhus, Danmarks nästa största by. En gammal tåghall som har byggts om till fantastisk sportanläggning där man såg en brist på lokaler tidigare. Man har anpassat en K-märkt byggnad till idrottens nutidiga krav och man har lyft in gymnastiken som en självklar del av hallen med bra förutsättningar för motorisk träning och även för barn och ungdomar inom gymnastiken. Anländ till BGI-akademiet, en hall som erbjuder möjlighet för grym rörelse. Det är perfekta möjligheten för den organiserade och den oorganiserade idrotten att faktiskt möta varandra. I bakgrunden kan man fråga sig själv, är det parkour, är det gymnastik, är det motorisk träning, vad är det de håller på med? Ja, jag vet inte om vi behöver sätta det i kategorier, för hur som helst så är det i alla fall rörelseglädje. Det är ett exempel på en hall hur man skulle kunna bygga i framtiden och locka ungdomar att vara aktiva. Här är det ingen instruktör som står och berättar hur man ska göra, hur man måste göra, in på led. Det finns ingen krav på den biten. De lär sig genom att utmana varandra och utmana sig själv framförallt. Man växer helt enkelt genom aktiviteten. Mer sånt i Sverige, tack. Man kan säga, som dansk så känner man sig oerhört stolt över att stå i ett sånt här byggeri. En hall som erbjuder möjligheter som inte finns någonstans i Sverige. Samtidigt är det tråkigt att jag själv bor i Sverige, för det finns inte. Danmark har vågat, de har vågat ta steg framåt, de har vågat tänka nytt, de har vågat göra om med uppfattningar av hur det alltid har varit. Det saknar jag om någon i Sverige. Sånt här byggeri borde finnas inte bara på en dansk efterskola ute mitt på landet. Det borde finnas i varenda stad i Sverige. Om vi verkligen menar att vi ska träna rörelseglädje, att vi ska få alla röra på sig. Tycker vi att motion är viktigt i en hälsosam livsstil, så är det fler sånt här som ska till i Sverige. Så ja, kom igång!